Wow! Det är så här som de flesta känner honom, som kultkaraktären Klimpen i tv-serien Bert. Själv känner jag honom som min kompis Martin. Jag hade planerat hela tiden att jag skulle tjupa till och verka som om jag tänkte hoppa framför tåget. Om du söker på Facebook, Eveline Stenberg, hon typ bryr sig inte om jag dricker. Alltså hon vill nästan att jag ska göra det. För hon vill ju liksom, hon vill gärna ha lite av en bad boy så här. Och jag tänkte säga till dig att jag har druckit lite ikväll. Okej, jag förstår. Så länge du mår bra, alltså det är det jag liksom tänker på. Du gillar skräckfilm. Du gillar tysk industrimetall. Du gillar det här, det här, det här. Och så är du glamourmodell från Norrland. Finns du på riktigt? Kastar skit på allt och alla. Jag är bossen, motherfucker, som mitt motto balla balla. Sprit och rock'n'roll är vad som håller i längden. Jag är Klimpen, motherfucker, ja, de kallar mig legenden. Jag har tänkt att försöka. Nej. Jag har tänkt att försöka. Och supa på helger.